Jag har varit ordet rundstavslös för att jag tänker att det är ett vackert ord. Och för att konstnären Niklas och jag har lite grann skapat det ordet tillsammans, så tillvida att jag har sagt ordet utan att veta om att jag har sagt det. Han har snappat upp det och då har det blivit någonting nytt, och så är det ju ofta i livet, och därför gillar jag det här ordet av flera skäl. Ursprunget till att jag har sagt det är att när jag står på scen så brukar jag ibland helt enkelt påpeka, vilket ju alla håller med om i publiken, att ibland dyker det upp folk i livet som går runt med en rundstav uppkörd i röven. I alla fall ser det ut så, för att de är otroligt stela. Och någonstans är det så att man vill helst inte, känner jag, leva sitt liv med en rundstav. Men det händer ju ibland att man klämmer dit ändå. När det är någonting man tänker, nu får det väl räcka med det här. Och då tänker jag så här att uppenbarligen så finns det folk där ute som också vill leva rundstavslöst. För någonstans har man ju förmodligen ännu större förutsättningar att ha det ganska bra och uppleva livet med lite större nyfikenhet, om man helt enkelt då och då bara känner efter om man lever rundstavslöst eller om man har tryckt upp den lite grann. Tack!